varför kan inte annonsörerna själva bestämma vad som är bra eller dålig reklam? Könsutjämnande reklam är ett, vad man då ansett politiskt och i forskning, är ett hinder för att uppnå jämställdhet. Och frågan om ökad jämställdhet, att främja jämställdhet och att motverka diskriminering är ett sånt viktigt samhälleligt mål som faktiskt är beslutat demokratiskt också. Att jag menar det, att det ansvaret för att driva det arbetet, det måste ligga på det offentliga och inte enbart på näringslivet själv. Nu har ju Nyamko Sabuni sagt att hon inte är intresserad av att ha någon lagstiftning på det här området. Vad säger du om det? Att det inte finns politisk majoritet för att införa en lag, det kan man ju inte säga mycket om. Men det som jag tycker är mest olyckligt är ju att argumentet för att inte gå vidare, i alla fall i den demokratiska processen, och skicka förslaget på utredning, det är felaktigt, menar jag. Jag tycker det hade varit viktigt att få en prövning av förslaget utifrån alla de remissinstanser som man då brukar använda i en process. Och här har då Nyamko Sabuni fattat beslutet själv att förslaget strider mot yttrandefrihetsreglerna i grundlagen. Vilket ju faktiskt utredningsförslag går ut på att det inte gör. Så då är det ju ett beslut fattat på felaktiga grunder, menar jag. Och det är olyckligt. Om det inte blir någon lagstiftning, kan en reklamombudsman vara ett fullgott alternativ? Jag ser inte egentligen att det är någon principiell skillnad på ERK som det nuvarande systemet är och en reklamombudsman, utan här handlar det om en organisatorisk förändring som i och för sig kan vara bra. Men det förändrar ju inte min principiella hållning att det här inte är en fråga som där ansvaret för den ska ligga enbart på näringslivet. Mm. Vem vill du se som en eventuell reklamombudsman? Ja, det vet jag inte, det har jag ingen uppfattning om. Okej. Tack så mycket. Mm.